Jag har beväpnat mig med baseballträ, men jag tänker inte ut och slå ner pensionärer eller något sånt, utan det är mycket oskyldigare än så. Och jag vet inte, Maj-Britt, du har också. Vad kallas det? Kärringracket har jag. Ja. Det ska bli brännbollsturnering. Ja. Berätta lite. Nej, ja. I Göteborg så har man alltid en turnering bland företagarna, och då tänkte jag att vi ska försöka dra igång det här i Kristinehamn. Kan vara en kul grej. Det hörs ju att i Göteborg har du varit någon gång. Berätta, vem är du? Maj-Britt Nilsson heter jag. Jag är gift med Per Nilsson Kebby. Och vi ställer ju naturligtvis upp med två lag då. Och tänker vinna. Ja. Och du kommer från Göteborg, så du har varit med på sådana här brännbollsturneringar förut, eller? Oh ja, jag har varit med och stukat fötter och allting. Så det får man vara beredd på. Men i Kristinehamn, tror du att det går att få företagarna med på det? Självklart, det tror jag. Det är redan folk som har anmält sig, och jag är helt övertygad om att folk ställer upp på detta. För det är ju även för vänner och farmor, och alla kommer att heja och titta på. Så det blir en stor grej. Så det är inte den sportsliga biten som är viktigast, utan det är lite mer socialt också? Då. Ja, helt klart. Vi skulle egentligen ha stått ute där som det här ska gå och stapa, men vi fick vara inomhus på Kabby för det spöregnade idag. Men det kommer det inte att göra det här datumet som är... Nej, för jag har pratat med Arne Rubin och han ska vara huvuddomare, så han har väl lovat bättre väder. Ja, och datumet är när... 24 maj. Och vi sätter igång klockan 1 och så kör vi en utslagsturnering då. Hur anmäler man sen? Vi har skickat ut då anmälningsblanketter till företag. Sen kommer det även vara i tidningen då. Så det är bara att skicka in en anmälningsblankett. Det står precis hur man gör. Vilka får vara med? Alla får vara med. Men vi vänder oss till sådana. Man måste vara 10 stycken i laget. Varav 2 damer. Och sen får man hur många avbytare som helst. Och hur många lag som helst. Och pratar om företag. Det är inte alldeles nödvändigt att alla jobbar på det här företaget. Nej, eller? Man får gärna ta svärmor till hjälp om man vill det. Ja. Om man inte vill ha svärmor så går det att ta med kompis. Kan man ta, ja, kan man göra. Det kanske är företag som vill vara med som bara är 2 anställda. De får ställa upp också. Ja, de får det är inga sådana begränsningar. Nej, men just att det är ett företag. Vi börjar så, sen kanske det blir föreningar och så sen också. Då. Kommer det hända någonting runt omkring annars? Det kommer vara lite picknick och lite musik och lite gymping och försöka få det. Och sen om man har någon produkt man vill ställa ut så kan man ju ta med sig den och visa den då. Så jag tror på detta. Och kommer att vara ute på Marieberg då? Det kommer vara ute på Marieberg, ja. På fotbollsplanen? Ja, jag vet inte riktigt. Det stora man precis kommer, den stora gräsplanen där. Ja, ja, det kommer synas, det kommer vara... Samma gräsplan som Jumper kommer förmodligen att vara på. Ja, det är inte klart riktigt ännu. Nej. Ska vi ta och avsluta med datum, tid och plats riktigt en gång innan du ska försöka träffa... kameramannen här. Okay. 24 maj, då kommer alla att ställa upp och det är 1 kör vi igång. Och så hjärtligt välkomna. Och jag tror att Kebby vinner. Det så, tror du? Det tror jag helt säkert. Jag håller på att träna pojkarna nu. Det skulle möjligtvis vara så om inte KLTV ställer upp med något lag. Ja, det annars får vi vinner se. Vi ska se då. Träffar du kameramannen? Här får du bollen. Ja, akta dig nu. Det var nära. Ah, jag träffar inte bollen ens en gång. Ja, nej, det gör jag inte aldrig på tiden. Men jag kommer att ligga i hård träning, för om vi får ihop lag så kommer vi nog att vinna. Ja. Tjena. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Hej.